Enligt ny forskning från ett universitet i USA har katter 276 olika ansiktsuttryck. Ursäkta, har jag ens så många? Och vissa av deras ansiktsuttryck är lika människors, vilket forskare tror beror på att katter levt med människor i tusentals år. Jag tror att det här är trött på mig. Men vad betyder alla de här 276 ansiktsuttrycken? Det vet man inte, men en av forskarna sa att de hoppas kunna göra en till studie för att försöka ta reda på det. Jag tror att det här är arg.